Idag har vi planterat ett antal äppelträd som vi fått i gåva av regionen som en kompensation när Roslagsbanan har rustats upp och byggts ut. Vi vill visa och markera att kollektivtrafiken av imorgon också ska vara grön och visa en mänsklig sida, en omtanke om miljö och natur. Att välja ett stationsnära läge är ju trevligt för alla våra Täbybor att kunna nyttja när det blir frukt på hösten. Men också så är det ju för att öka den biologiska mångfalden, närheten till de gröna kilarna. Träden kommer ju finnas både här i Hägernäs där vi står idag och Vigbyholms station. Det har funnits väldigt många gårdar här där man tidigare då haft flera trädgårdar med fruktträd. Så att lite grann att komma tillbaka till hur det också kunde ha sett ut tidigare här.